ska skriva 1000 upphöjt till 4 med basen 10. Och då är det så att 1000, det är ju detsamma som 10 gånger 10 gånger 10. Alltså 10 upphöjt till 3. Så 1000 upphöjt till 4 är lika med parentes. Och så istället för 1000 så skriver jag 10 upphöjt till 3 upphöjt till 4. 3 gånger 4 det är 12. Så det blir 10 upphöjt till 12. Sådär.